Nej, nu kan du fylla på och göra andra. Okej, jag fyller på. Fan, nu ska man ju här då. Längst upp. Jaha. Jag kan gå efter om du behöver snacka. Nej, han. Det är inte så mycket. Det ligger med servetter i skallet. Det är väl inte så tvungligt. Han har fingrar också. Det är plåpåsk, men jag ska gå hem till julservetten. Sätt av en gul, men den är full. Du kan dra in det. Dra in det? Ja. Det är svårt. Så vi kommer få be. Det är också, det går bra. Det är inte. Det är så jäkla mycket. Ja. Skål för mig. Jag tog i GTs, det var några julbilaga som de hade. Det var inifrån den Osterport, bebyggelsen inne i stan. Ja, det plats allihop här nu då. Annars skulle du sätta dig själv. Fler servetter om det är någon som är här. Jag kan ta en, ja. Vanlig sill. Ja, det står vanlig sill här. Ja, jag har en vanlig sill. Den står där. Ja, det var inte jättebra. Då måste man spela kvar. Ja, det var fan det. Ja.